Herr talman! Ämnet för dagens debatt är socialtjänst och barnfrågor. Vi yrkar på våra reservationer nummer 4 och 15. Två av våra reservationer behandlar frågan om hur man kan förebygga skilsmässor genom att hjälpa par som funderar att skilja sig. Och att även stötta eventuella barn vid skilsmässor. Varje år gifter sig cirka 40 000 par i Sverige. Och varje år skiljer sig cirka 20 000 par. Oavsett om en skilsmässa är ett val man gör och något som kan upplevas som positivt och rätt beslut, så är skilsmässor nästan alltid uppslitande och påfrestande för såväl paret som för eventuella barn. För oss sverigedemokrater är familjen och att samhället kan stötta familjen för att försöka undvika skilsmässor en mycket viktig och prioriterad fråga. Vi är övertygade om att vi genom att stötta föräldrarna även kan stötta barnen när det finns barn med i bilden, vilket ofta är fallet. En av våra reservationer, nummer 15, behandlar frågan om hur samhället skulle kunna arbeta för att förebygga skilsmässor. Vi anser att regeringen bör utreda möjligheten att införa kostnadsfri parterapi och familjerådgivning för att förebygga skilsmässor. Det finns exempel från Danmark där man har lyckats få ned antalet skilsmässor med 17% genom att erbjuda parrådgivning. Detta visar på att det är möjligt att få ned antalet skilsmässor om man erbjuder parrådgivning och aktivt stöttar par som har problem och som önskar hjälp för att om möjligt kunna undvika skilsmässa. Enligt socialtjänstlagen är kommunerna skyldiga att erbjuda föräldrar familjerådgivning, men däremot får det ta ut skäliga avgifter för rådgivning, och det är bland annat då som problemen kan uppstå. Vi har undersökt hur mycket några kommuner tar i avgift för familjerådgivning. Avgifterna skiljer sig enormt mycket mellan olika kommuner och visar på avgifter från allt från 100 kronor till 400 kronor per rådgivningstillfälle i olika kommuner. Det är med andra ord en stor geografisk ojämlikhet. Ska det bero på var i landet man bor om man ska ha råd och tillgång till kompetent familjerådgivning? Om man vill ha hjälp för att undvika skilsmässa? Självklart inte. Herr talman, vi sverigedemokrater förespråkar i alla sammanhang en jämlik vård över hela landet, oavsett var man bor. Frågan är viktig för oss då vi vill stötta såväl föräldrarna, barnen och familjen. Vi ser en potentiell vinst för såväl samhället, för barnen och för familjen som helhet om man genom att erbjuda kostnadsfri rådgivning kan rädda familjer från den omställning och kanske i vissa fall tragedi som en skilsmässa kan innebära. Därför yrkar vi på vår motion om att regeringen bör utreda möjligheten att införa kostnadsfri parterapi och familjerådgivning. Tack för ordet, herr talman. Tack så mycket för det. Herr talman, jag vill börja med att säga att vi står bakom samtliga våra reservationer, men för tids vinnings skull yrkar vi bifall på reservation 4 och 6. Idag är folkhälsa temat för vår debatt. Folkhälsa har i alla tider varit ett viktigt ämne, även om folkhälsoutmaningarna har varierat över tiden i takt med att samhället har förändrats. Det för mig in på det faktum att de flesta människor förr i tiden bodde på landet och därför hade naturlig och regelbunden kontakt med djur. Då var djur inte bara sällskapsdjur, så som det ofta är idag, utan till stor hjälp i jordbruket som dragdjur. Forskning visar på vilka positiva effekter som umgänget med djur kan ha. Det finns flera studier som pekar på de positiva effekterna av att människor umgås med djur. Effekter som kan vara både fysiologiska och psykologiska. Studier tyder på att såväl yngre som äldre som umgås med djur kan minska både medicinering och stress då umgänget med djur sänker stressnivåer. Framförallt äldre människor som vi sverigedemokrater månar extra mycket om, som bor på äldreboenden, tror vi skulle ha stor nytta och nöje av att umgås med djur.
Enligt artiklar från Svensk Demenscentrum så har det visat sig att personer med Alzheimers sjukdom och andra demenssjukdomar har blivit mindre deprimerade och mer aktiva när det är tillsammans med djur. Utöver eventuella medicinska effekter så anser vi att man inte ska bortse ifrån den sällskapliga effekten och känslan av gemenskap som kan uppstå mellan djur och människor. Ensamhet är ett stort problem för många gamla. Ett djur kan motverka de negativa effekterna av ofrivillig ensamhet. De personer som är allergiska ska inte drabbas av exempelvis att andra på ett ålderdomshem umgås med djur. Det måste vara möjligt att hitta praktiska lösningar som gör att man kan till exempel bo på olika avdelningar eller alternativt enbart tillåta djur i en del av äldreboendet eller vårdavdelningen. Vi ställer oss bakom Folkpartiets motion 409 om djur i samhällets tjänst, då vi är positiva till att man, som det anges i motionen, utreder och uppmärksammar husdjurens positiva effekter på människan och hur det kan nyttjas mer inom vård, äldreomsorg, skola och kriminalvården. Herr talman, vi sverigedemokrater vill i alla sammanhang förespråka vikten av en jämlik vård. Vi anser inte att det inte ska bero på var i landet man bor om man får tillgång till vård, oavsett vilken sjukdom eller så som i detta fall tillgång till ungdomsmottagningar. Lika mycket som vi ogillar de skillnader som det finns i hur snabbt man får behandling för olika sjukdomar beroende på vilket landsting man tillhör, så ska det inte vara upp till respektive kommun att bestämma om man tycker att ungdomarna ska ha tillgång till en ungdomsmottagning. Det är olyckligt att tillgången till ungdomsmottagningarna varierar från kommun till kommun. Det blir allt för godtyckligt om lokala politiker, beroende på deras prioriteringar och budget, ska bestämma vilka ungdomar som ska få tillgång till ungdomsmottagningen och dess viktiga rådgivning och upplysningsverksamhet gentemot ungdomar. Alla som har varit i tonåren eller har barn i tonåren vet att det kan uppfattas som lite pinsamt att prata om sexualitet och preventivmedel med sina föräldrar, oavsett hur bra relation man har med sina barn. Många minns säkert att det inte var helt enkelt att ta steget och besöka ungdomsmottagningen för att diskutera till exempel preventivmedel. Steget att besöka ungdomsmottagningen ska inte försvåras av dåliga öppettider eller i värsta fall att det inte ens finns en ungdomsmottagning inom rimligt avstånd till där man bor. Ungdomarna måste få den hjälp och stöd som alla kan behöva i tonåren. Sexualitet och reproduktiv hälsa är ett av de 11 målområden som finns för folkhälsan. Och enligt Folkhälsomyndigheten, vars uppdrag är att främja hälsa och förebygga ohälsa, står målgruppen barn och ungdomar högt upp på folkhälsoarbetets dagordning. När den förra regeringen antog en ny inriktning för folkhälsopolitiken i sin skrivelse En folkhälsopolitik med människan i centrum, fastslog man att folkhälsopolitiken skulle ha 5 byggstenar för att kunna förverkligas. En av dessa byggstenar var start, som gäller barns och ungas uppväxtvillkor. En annan byggsten var stöd för att underlätta hälsosamma val. Om man vill nå upp till målen för folkhälsan och menar allvar med att man vill främja folkhälsan genom att ge barn och unga goda uppväxtvillkor och underlätta hälsosamma val, så borde ju tillgång till ungdomsmottagningar vara en viktig pusselbit. Vi anser att det snarast bör tas fram en plan för hur nationella riktlinjer för ungdomsmottagningar kan komma på plats, eftersom det är en förutsättning för att uppnå folkhälsomålen om en jämlik vård. Därför ställer vi oss bakom KD:s motion 2369. Tack för ordet, herr talman.